välkomna till Lille Skutts födelsedag! Roligt det ska bli att överraska lite skutter på hans födelsedag. Och jag ska fixa den bästa födelsedagspresenten någonsin. En helt ny skottkärra. Åh, han kommer bli så glad. Perfekt när han jobbar i sitt morotsland. Han kommer att älska den. Men först måste jag ju bygga den såklart. Då ska vi se om jag fick med mig allt. Brädor, spik, hjul och... Åh, nej! Jag har ju inga verktyg! Åh, utan en hammare kan jag ju inte bygga någon skottkärra. Hur ska jag nu få tag på en hammare? Jag kanske kan låna en. Skalman är ju en uppfinnare. Han har alltid en massa verktyg. Jag kan säkert låna en av honom. Sådär ja. Nu borde den snart fungera. Hej Skalman. Vad gör du för något? Goddag vargen. Jag arbetar med min nya uppfinning. Det är en intergalaktisk radioapparat. Med den kan vi kommunicera med andra planeter. Ja, om det är någon som svarar på andra sidan förstås. Jag kommer snart tillbaka. Jag behöver hämta en transformator för att färdigställa uppfinningen. Där är ju en hammare. Precis vad jag behöver för att bygga skottkärran. Skalman får tillbaka den sen. Nu måste jag skynda mig för att hinna bygga klart innan jag ska träffa Lille Skutt. Hörde jag ordet skynda? Och jag hoppas att det inte var menat till mig. Skynda är det fulaste ordet jag vet. Vargen? Var tog han vägen? Nåväl, jag träffar honom senare på Lille Skutts födelsedagsfika. Men var är hammaren? Jag la den ju precis här. Märkligt. Vargen kan väl inte ha... Ja. Det var väl ändå dags att bege sig vidare till Lille Skutt. Jag får fortsätta med uppfinningen en annan dag. Nu är den snart klar! Det gäller bara att fästa hjulet så är skottkärran färdig! Då ska vi se! Nej, det går inte. Jag får inte fast hjulet. Och en skottkärra utan hjul är ju bara en låda. Vad är det för present? Hej vargen. Hur står det till? Inte bra. Jag håller på att bygga en skottkärra som present till Lille Skutt. Men nu får jag inte på hjulet. Utan en present kan jag inte gå på kalaset. Det är klart att du ska gå på kalaset, vargen. Presenter är inte det viktigaste. Låt mig se om jag kan hjälpa dig. Först behöver jag bara äta lite. Dunder honung! Jag äter bara lite. Dunder honung! Just det. Vilken tur att jag tog med mig en burk. Så där ja. Nu är skottkärran färdig. Åh, tack Bamse. Tack så mycket. Det var så lite. Glad att jag kunde hjälpa till.
Vi ses på kalaset sen. Det gör vi. Hej då så länge. Åh, oh, vad fin den blev. Lille Skutt kommer bli så glad. Men nu är det verkligen dags att sätta fart. Jag har ju lovat att hjälpa Lille Skutt inför kalaset. Bäst jag ger mig om en gång. Åh, det ska bli så kul att få fira min födelsedag. Och jag ska bjuda på den godaste tårtan jag någonsin bakat. Undrar om jag kommer få någon present. Skalman! Grattis, Lille Skutt. Ännu ett år klokare. Här är ett paket till dig. Tack, Skalman. Vad kul att du är här. Jag hade aldrig trott att du skulle komma hit först. Kul att se dig med, Lille Skutt. Vi skulle vargen också komma hit. Jag är rädd att han kanske råkar få med sig min hammare när han var och besökte mig nyss. Råkade få med sig? Du menar att han stal den från dig? Åh, jag visste väl att han skulle bli elak igen. Jag skulle aldrig ha bjudit med honom hit. Han kommer alltid att vara en världsmästare i elakhet. Jag tror inte att han har stulit den, Lille Skutt. Vargen är ju vår vän. Han behövde den säkert till någonting viktigt. Ja, jag hoppas att du har rätt. Ska vi börja förbereda? Vi kan börja duka upp medan vi väntar på de andra. Det kan vi göra. Då ska vi se. Vi ska duka upp för Bamse, Brummelisa, farmor. Oj, tänk om katten Jansson och husmusen kommer också. Hur ska vi då få plats? Det löser sig. Det finns alltid plats för en till. Och så vargen också. Var är han förresten? Han skulle ju vara här och hjälpa till att förbereda innan kalaset. Ja, det var märkligt. Vargen brukar alltid komma i tid. Han är säkert någonstans i närheten. Tänk om han inte hittar hit. Jag vet, vi kan ju fråga barnen om hjälp. De kanske har sett vargen någonstans. Bra idé, Lille Skutt. Ja. Har ni sett vargen här omkring? Ja. Har han varit här? Ja. Alldeles nyss? Ja. Undrar varför han försvann så fort. Åh nej! Kan han ha hört vad jag sa? Jag menade ju inte så på riktigt. Hur ska han nu kunna förlåta mig? Vi kanske kan ropa på honom. Kommer han hit så kan vi säkert reda ut det tillsammans. Okej. Vi ropar på vargen på tre. Är ni med? Ja! Ett, två, tre! Vargen! Hej, Skalman. Hej, Lille Skutt. Ni hade rätt. Jag är världsmästare i elakhet. Det är jag som har tagit hammaren. Jag tänkte bara låna den. Du är inte världsmästare i elakhet längre, vargen. Och ingen skada är skedd. Självklart får du låna hammaren. Men nästa gång får du gärna fråga först. Förlåt, Skalman. Det var dumt gjort. Jag lovar att fråga nästa gång. Och förlåt att jag sa så elaka saker. Jag menade det inte. Jag är glad att du är här nu och vill fira min födelsedag. Det gör inget, Lille Skutt. Ibland råkar man säga saker man inte menar. Tack för att du bad om ursäkt. Du är en riktigt bra kompis. Förresten, vargen. Vad tänkte du låna hammaren till? Just det! Din överraskning! Grattis på födelsedagen, Lille Skutt! Åh, en skottkärra! Det är den finaste skottkärra jag någonsin sett! Tack, vargen! Det här kommer bli den bästa födelsedagen någonsin! Eller hur, Skalman? Jag tycker att varje dag man får spendera med sina vänner är de bästa dagarna. För vänner, det är det bästa man kan ha.
det alltså till på lille Skudds födelsedag när han fick sin nya skottkärra. Men det bästa av allt var att han fick fira med sina bästa kompisar. Ja, nu sjunger vi tillsammans! Heja Bamse, starkast är vår Bamse. Men han tycker inte om att slåss. Under honung, farmors under honung, äter han för att bli stark förstås. Och kommer det en stött i typ och ger en liten svaghet ny, då laddar Bamse upp igen med underordningen. Heja Bamse, snälla steg vår Bamse, lyck i den som har en sådan vän. Hej då alla kompisar, vi ses snart igen. Hej då alla barn, vad roligt att ni kom. Hej då.